Det här är Lisa Nilssons show. Välkommen till kriget. Det tar slut idag. Vad ska du bli när du blir vuxen? För första kommer jag aldrig bli vuxen, så att där är ju den frågan liksom helt. Jag har ju redan fått bli det jag ville bli, så att jag måste ju skapa nya drömmar nu. Ja, missa inte intervjun med Lisa Nilsson i Jarl Mikkelsens talkshow nu på tisdag klockan 22:10 här i TV2. Sen ska vi också nämna att nästa gång vi besöker Paris för att gå på dansmaskin är fredagen den 25 augusti. Och då får vi se och lyssna till ännu fler internationella musikartister. Med den franska stora musikfesten på näthinnan önskar vi nu er en jättetrevlig fortsatt helg. Vi säger tack för oss och natti natti.